Klart. Ett. Två. Kör. Då är iväg. Det är nummer ett, Magic Meal, som tar ledningen till att börja med. Kommer häst utifrån, det är Chili Knight nummer tre. Svarade gör nummer ett, Magic Meal. Nummer tre, Chili Knight, är ändå på väg mot ledningen när vi lämnar svängen för att galoppera nummer ett. Först i andra spår, där hittar vi nummer sju, Going Rib, 500 meter på 13,7. I vinnarhålet eller rygg på ledaren där är nummer 8 Spring Soul. På utsidan om den nummer 5 Jeppe Jamos. Sen följer 4 Amiralde på Må som invändet om sig. Diskvalificerad nummer 1 Magic Miel med Sören Eriksson. 3 invändet är nummer 6 Backes Kosing. Sedan följer på innerspåret Ove Lindqvist med Therese Ribstone, häst nummer 12. Ny ledare har vi. När vi kommer upp ut på bortre långsidan och på väg upp till första varvet så har nummer 7 Going Rib pressat sig till ledningen och går 1000 meter på 14,3. Vem är det då som är utvändigt om Going Rib? Jo, det är häst nummer 5 som är snett på utsidan när vi närmar oss sista kurvan. Jeppe Jamos heter den. Och sen är det 4 Amiralde på Må som hakar på i ryggen på den. Här kommer då via spåren, via ett tredje spår, 12 Therese Ribstone. Då kommer från andra utvändigt så är det galopp för ledaren, galopp 7, galopp alltså för nummer 7. Och vi är nu inne på upploppet med nummer 5, Jeppe Jamos i ledningen. Det är 4 Amiralde på Må som har väl fått loppet. Kopplade grepp i början av upploppet här, Therese Ribstone kommer närmare. Det gör också Per Linderoth, men ja, det kommer att bli hårt, eller är det så att ljuset håller undan? Nummer 4 Amiralde på Må.